Tack, fru talman. Denna vecka tar Europa ytterligare steg mot effektivare och klimatsmartare samhälle. Alla uträkningar visar att ju mer energi vi sparar, desto bättre för samhället, klimatet, människors hälsa, vår energisäkerhet. Dessutom skapar vi nya jobb och tillväxt när vi nu satsar på en effektivare användning av energi. Det är riktig win-win-win. Som miljöutskottets huvudförhandlare så har jag deltagit genom hela processen. Jag var såklart extra nöjd med att få med ambitionen i miljöutskottet till 40% energibesparingar till 2030. Och jag har tyvärr sett en del urvattning av den positionen och kan konstatera att vi inte kom riktigt hela vägen. Men vi lyckades ändå nå många bra beslut och jag vill tacka rapportören för ett mycket gott samarbete. Med ett mål om 32,5% mer energieffektivitet till 2030 så kommer hundratusentals nya jobb att skapas i Europa samtidigt som klimatutsläppen minskar, våra importer av fossilt bränsle minskar och hälsan ökar. Så tack vare detta så gör vi väldigt mycket win-win för Europa. Tack.